Hallå Ingvar Carlsson, hur kommenterar du Göran Perssons insatser som statsminister? Nej, på den här punkten är jag fullt klar. Och jag kommer överhuvudtaget inte att uttala mig om min efterträdare. Nej. Hur du än vrider eller vinklar det hela. Ja, nej, men jag undrar bara om du har en liten... Nej, jag vet precis var du vill komma. Och det spelar ingen roll hur du än vrider och vänder på frågan. Så kommer jag absolut inte på några villkor att säga någonting om min efterträdare i en socialdemokrati. Ja, alltså, men kan du inte bara ge en kommentar angående Göran Persson? Jag kan säga så här om min efterträdare Persson. Ja. Att han är oerhört tjock. Han är ju som en koloss, Karl. Det är helt otroligt. Ja, alltså, jag säger det till Ingrid. Gud vad tjock han är. Det är inte klokt, Karl. Och jag sa till partiutskottet för några år sedan, ska han efterträda mig? Han som är så tjock. Ja. Han var tjock redan som skolminister. Ja. Nu är han ännu tjockare. Ja, när Persson var finansminister så var folk så hariga. Så de vågar ju inte gå fram till Karn och säga att han är tjock. Ja. Och en del inom partiet säger att Erik Åsbrink är tjock. Ja. Det är ju ingenting mot Persson. Det är ju ett orimligt tjock. Ja. Oj, oj, oj. Hur ska det gå för Karn? Ja, tack Ingvar Carlsson. Tack så mycket. Ja, det är det går. Mitt socialdemokratiska förstånd. Hur någon kan vara så tjock.